Johan Palm med låten When You Were Young. Och han är ju ganska young. Men hur känns han, Juryn? Ja, ja du Johan, det här är ju lite som Charlie Chaplin på grönbete. Jag är helt omtumlad. Du är inte tävlingens bästa sångare, men du har en X-faktor och en stjärna som lyser rätt starkt alltså. Tack. Ja, Johan. Anders ville adoptera Alice igår och jag vill nog adoptera dig idag. Din röst, som Andreas säger, är inte den bästa, men det spelar ingen roll för du är fantastisk. Tack så mycket. Ja, med risk för att bli tjatig nu, alltså du sjunger ju hellre än bra och dansar som en full pensionär, men man måste ju bara älska dig alltså. Du är underbar. Ska vi prata om det där, om dansen eller om de superlativen du fick? Vad tycker du? Jag vet inte vilket som går bra. Ja, du får välja. Åh, jobbigt. Ja, dansen då. Okej. Okay. Hur känns det att dansa som en full pensionär? Roligt tycker jag. Ja, och det tyckte vi också. Det var kul. Johan Palm! Johan Palm, You Don't Know What Love Is. Juryn. Ja, Johan. Du är ju redan en flickfavorit och jag förstår verkligen varför. Men för att inte folk ska tröttna så måste du utveckla din röst. Så hade jag varit dig så hade jag tränat sång varje dag från och med nu. Okej? Okej. Och den där marionettgubben som sitter och sliter och drar dig i taket. Alltså. Han gör kanske lite för mycket. Så att det blir ju på bekostnad av din sång lite grann. För ibland så låter det nästan som en sån här näsapa. Du vet, en sån här snorre. Har du sett då? Nej. Ja, med risk för att bli lynchad här på vägen hem så börjar jag faktiskt bli lite trött på den här sidan av dig. Okej. Men jag ser fram emot att få höra dig göra andra stilar i höst. Tack. Ja, Johan, hur kändes det att höra det där? Helt okej, tycker jag. Mm. Du, hur tänker du kring dina uppträdanden? Jag tänker väl inte så mycket. Okej. Men om vi har musik här som, och sången här och själva scenframträdandet här, vad är viktigast tycker du? Jag vet inte, någon kombination på något sätt kanske. Ja, hur tycker du det gick idag? Jag är tillräckligt nöjd. Okej, då ska vi se om tittarna är tillräckligt nöjda. Det här är Johan Palm. Johan med When You Were Young. Andreas skrattar gott om ni kan klippa in den bilden. Jag gillade den där nästippen där med glasögonen. Ja, Johan, du vet ju att jag redan gillar dig. Jag gör verkligen det. Jag tror de där glasögonen hämmar dig lite, för att om du rör på huvudet så åker de av. Jag tycker du ska ta bort dem, för det sabbar lite din koreografi om du vill röra på dig. Sen står jag fortfarande fast vid att du måste öva sång. Ta inte bort för mycket dans bara och rörelse. Ja, det är verkligen Mjölbys lilla Niklas Wahlgren. Jag vet inte om det är verkligen sant alltså. Kommer du ihåg Noise? Ja. Nej, okej. Okay. Det var ganska länge sedan, Bagge. Jaha, okej. Okay. Född då? Tack för den. Jag är i alla fall en entertainer men ingen stor sångare. Okej. Okay. Ja, jag känner att min trovärdighet här börjar dala lite om jag plussar för dig igen. Du har skapat ett eget idol inom idol med dina egna regler. Jag vet inte vad jag tycker, men jag är helt säker på att du sitter kvar. Okej, tack. Nu när folket bestämmer. Jävlar, kolla. Ja, Johan, vilka artister gillar du att titta på när de står på scen? Vet inte. Ja, men tänk efter, vad vill du se när du tittar på någon som står på scen? Glädje. Ja, tror jag. Lyckades du själv med det idag? Jag tror det. Ja, jag tror också. Johan Palm. Johan Coldplay. Viva la vida! Upp med luggen så lyssnar vi. Ja, Johan. Du sjunger bättre ikväll än vad du gjorde förra veckan. Men det är fortfarande lite surt här och var. Jag tycker att låten är lite förmogen för dig. Men annars tycker jag du sköter det bra. Mm. Tack. Som sagt, mogen säger hon lite, jag har svårt att få den här trovärdigheten när jag sjunger en sån här vuxen låt, förstår vad jag menar? Så att, det känns kanske inte så att de förmedlar den riktigt på rätt sätt. Det är lite så här Markolia och vilsen i skogen på något sätt. Men du är charmant och det är ju Johan, så att jag köper i alla fall. Ja.
Jag tycker att imagen Johan Palm börjar kännas intressantare än verkligheten, och det är ett litet problem. Din sång är inte så bra, uttalet är ganska dåligt, och jag tror att du får lägga i lite nu för att step up, helt enkelt. Ja, Idol handlar om plus och minus. Nu var det en hel del minus. Vad känner du när de säger det de säger? Det är kul att få kritik från sådana proffs, tycker jag faktiskt. Det är lättare att ta till sig liksom, på något sätt, att man vet att det är antagligen bra tips som ger. Så det känns bra. Klokt svarat. Vad kommer du att lyssna på då av det de sa? Jag kommer inte ihåg riktigt vad de sa i och för sig. Ja, okej. Okay. På söndag så är det massor med idoltittande i TV4. Då får du titta på reprisen. Då vet du vad du sa. Nu säger jag Johan. En låt skriven till juryns ära av Swede. Beautiful Ones. Jag tyckte att du gjorde det här jättebra. Den här låten passar dig skitbra. Och du blir bättre och bättre varje gång på att sjunga. Det enda jag skulle se är att dina rörelser avslutas. De känns inte som att de har någon punch eller någon styrka. Så se till bara att ha lite mer kraft i dina rörelser, annars var det kanon. Okej, tack. Fin hatt. Tack. Så hade min mormor. Jag ska säga, det kändes på riktigt idag. Trovärdigt. Du kände dig trygg själv. Du följde med bra i kamerorna och du sjöng direkt till dina fans. Så idag var du bra. Apropå fansen, jag har faktiskt en sak att bekänna för dig. Det var jag och Anders som hyrde in dem där utanför hotellet. Nej då. Du tog ett stort steg fram ikväll. Faktiskt. Jag kan bara tala om att juryn har gått på en skämtarkurs under den här veckan. Det var Patrik Ekvall som höll i den. Du, slå mig på axeln en gång för att se. Oda, det finns ju kraft där. Han fullföljde. Gjorde du ont? Okej. Nej, men du skojar. Johan Palm. Johan, tack. Ja. Det här började fantastiskt, Johan, men slutade lite med pannkaka. Men jag måste säga att det är lite orättvist, för jag hör att du är målbrottet. Så att det är inte mycket att göra. Alltså det är den här grejen, jag kan inte sluta. Jag har legat sömnlös faktiskt flera nätter och tänkt så, vad händer när du kommer i målbrottet? Alltså när du kommer, vad kommer hända? Hur kommer det låta då? Hur många, kommer det bli flera meter lång? Eller liksom, jag har ingen aning, men det ska bara bli kul. Jag ser det. Men som sagt, din versång, jag är så ovan med de här skrikande barnen här. Tycker, din versång var kanon. Vad tycker du egentligen? Jag fattar inte vad du tycker. Var det bra eller? Jo, det är bra. Andreas. The fans have spoken. Anders har någon form av tinnitus där borta och sitter bara och gapar just nu. Hur känns det att höra fansen här, Johan? Ja, det är det enda jag hör just nu, så jag vet inte. Ja, det känns bra, tror jag. Ja, vill ni skrika lite till? Vill ni skrika när jag säger Johan Palm? Med annan färg på håret, men med samma koreograf. Johan, tolka Magnus Uggla. Hand upp, Andreas. När man jobbar med amerikanska artister så brukar man fascineras över hur de har en sån här av- och på-knapp. Och du vet verkligen hur man är på, Johan Palm. Det här var ditt bästa framträdande i Idol hittills. Jag är väldigt imponerad. Tack så jättemycket. Ja, Johan. Jag måste säga att du har blivit så fruktansvärt duktig på att ta kameran här. Du är otroligt professionell. Där är kameran, där är kameran. Och så sjunger du så bra också. Tack. En fantastisk, en skön frisk fläkt i det här sammanhanget, tycker jag. Och vi pratade mycket om det här med att om man gör någonting så gör man det med pondus. Och det lyckas du med. Du är en stjärna. Jag satt och undrade vem du liknade mest, om du liknade Hanna Graf eller en sjöhäst. Jag vet inte när det stod det. Men jag måste säga att idag tycker du leverera. Skitbra, bra pondus. Yes, rock and roll. Bra.
Bra, Johan Palm. De brukar säga less is more. Hur var det att sjunga idag? Hur tänkte du när du gick ut här? Alltså, more is more. More is more. Ja, okej. Okay. Jag tyckte du höll tillbaka, som var himla skön. Du, alla de här skriken, vad är det för något? Alltså, jag hör inte vad Peter säger. Okej. Okay. Lite grann bara, när vi pratar. Nej, du vill att de ska skrika, eller hur? Det kan vi göra när, kanske inte när vi pratar. Nej, men om jag säger Johan Palm, vad tror du de säger då? Johan Palm! Johan Palm, först ut med Cooper's Poison. Och innan vi låter gänget där borta med Desmond i spetsen sätta hårdrockständerna i dig, Johan, så ska vi ta en liten, liten paus. Men vi är strax tillbaka, missa inte det! Just det. Välkomna tillbaka, så lät det tidigare när Johan Palm gjorde sin version av Poison. Nu är vi lite nyfikna på att höra vad upphovsmannen bakom låten Poison har att säga. Vi har ju Desmond Child som gäst i juryn. Desmond, what can you say about the performance? Johan, yeah. you blew me away. You're amazing, you're a superstar. I don't know how anyone can follow this. You're fantastic. And I'm so proud of the way you did my song. Fantastic. Thank you very much. You are poison running through my veins. You. Fantastic. Jag tycker det är jättekul att få vara med så här långt på din resa mot ett riktigt artisteri. Och det är kul att se hur det utvecklas varje fredag. Det var otroligt bra. Jag håller med Desmond. Tack så mycket. För mig var detta definitivt rock'n'roll, Johan. Kanon. Tack så mycket. Jo, jag hade tänkt att säga som dina fans. Johan! Så det här liksom. Men kan du inte göra det? Snälla, säg det. Johan! Okej, jag kan inte skrika så. Du gick in i rollen, men framförallt så jag tycker var bra är att det känns som att du vet vad texten betyder. Du sjunger och man hänger med det. Så att, nu har jag två knappar att välja på. Den ena är putterfnask och den andra är stor. Vilket tycker jag ska välja? Ta den stora. Ja, då tar vi den. Johan, du får be dina fans att vara tysta så vi kan prata. Kan du göra det? Ja, lite grann bara. Just nu. Tack. Jag tänker komma med en klassisk fråga. Hur känns det? Det känns underbart att få så här bra kritik. Alltså, det är otroligt tycker jag att man står och... Hur är det att stå inför den som har skrivit låten och sjunga den? Hur är det egentligen? Det är ju nu. Ja, men nyss. Nyss. Det är ju sjukt. Att, alltså, nyss, just det, när jag sjöng. Det tänkte jag inte på så mycket. Men nu är det ju sjukt när man får sån beröm. Ja, okej. Okay. Ja, jag fattar precis. Johan Palm! Johan Palm, you can't hurry love. Hatten av för publiken och öven åt juryn. Alltså jag hade haft ett par vita handskar på och så hade jag tagit för en pantomimgubbe. Så här är det. Gud vad de skriker. Alltså, jag skulle hellre sitta i en bil med 20 skrikande småapen och vara med det för. Alla tävlar inte med samma förutsättningar ikväll. Du har inte en soulröst, så det här var inte bra. Det var 2 minuters pina idag. Sorry. Johan. Ja. Yeah. Johan, du gjorde det bästa du kunde. Det här är inte din genre och det kändes nästan som att det är en katt man slänger ner i kallt vatten och den försöker ta sig upp hela tiden. Jag tycker du gjorde det bästa du kunde och jag hoppas att dina fans röstar på dig ikväll för du behöver det. Tack. Jag håller med Laila. Rösterna ikväll bygger nog på gamla meriter. Det här var inget bra framträdande. Okej. Ja, hur kändes det att sjunga, Johan? Ja, det var väl lite väntat nästan. Det är inte min grej där med sol riktigt. Men... Ja, hur tänkte du före låten? Vad sa du? Hur tänkte du före låten när du gick ut här? Nej, jag gör mitt bästa av det. Liksom det. Men inte mer kan göra. Ja. Så jag tänkte. Verkar det som om det är några som gillar det här i varje fall. Mina damer och herrar, Johan Palm. Det fanns en gång i tiden en pojkgrupp som hette The Pinks. Det här är Robin och Johan, We Built This City. Det här är juryn.
Ja, grabbar, nu är det bara en till och sen så är det ett nytt EMD liksom. Det är kanon. Med kläderna av döma så vet jag inte vad ni ska vidare sen ikväll. Men då ska vi se, det var humoristiskt och återigen bra kemi. Kanon, kille. Så att kemin var jättebra. Den här passar ju dig lite mer bättre, Johan. Den här låten, definitivt. Däremot kändes det som det var lite så här, två små gräshoppor som hoppar omkring här på scenen. Lite ostrat. Det kändes inte riktigt som det pratat ihop er lite. Det kändes snart krockar de också, lite sådär. Bra låtval. Jag tyckte att det här kändes charmigt och... Johan får lite hjälp med rösten av Robin och Robin får lite hjälp med stjärnglansen av Johan. Så att det var bra teamwork. Ja. Okej, får jag höra nu då. Hur var det att sjunga duett? Underbart, tycker jag. Första gången jag haft riktigt, riktigt kul på scen faktiskt. Idol. Första gången du har haft kul på scen i Idol? I Idol, ja precis. Alltså riktigt kul. Okay. Riktigt så här naturligt bara... Yes. Vi måste gå ut och snacka du och jag. Robin och Johan! Bra. Ja, den här låten är så bra så att min granne skulle kunna få en hit med den. Du sjunger dock den väldigt bra tycker jag. Trots att du missar lite på texten och så där. Nu måste jag säga att så här, som låtskrivare så börjar jag liksom klia lite i fingrarna att inte för att bjuda in sig själv, men någonstans så vill jag höra eget material med dig. Jag tror det kommer bli jättebra. Du ska ta med brorsan på turnén i sommaren, för det tror jag blir en härlig konstellation. Johan, jag tycker inte att detta var ett av dina bästa framträdanden. Jag tycker det var surt och inte tillräckligt men bra Laila. Idag. Det enda positiva med den här låten var att du inte skrek i den. Annars var du, hela första versen ända fram till bryggan var du jättesur, Johan. Helt out of pitch. Nummer två är så var det, tyckte jag var häftigt när du sagt vad du kunde suttit på stolen och känt lite mer bekväm. Liksom, det var bekvämt där, det kändes lite konstigt när du gick framåt. Så att, hade jag det här var... fel då, eller? Vad sa du? Hade jag fel då? Det vet jag inte. Jag vet inte fel, du är. Fel. Vad tycker fel. Publiken? Skit i Juryn har sagt sitt om Johans första framträdande. Publiken ger honom en stor, varm idolapplåd. Ta Johan. Sist ut ikväll, Johan Palm, Friday I'm in love. No, and in love. Johan, jag tycker du skötte snacket lite coolt faktiskt. Det var typiskt dig att göra en sån där grej, klia lite håret och sådär. Jag saknar din vildhet som du brukar ha på scenen. Jag tycker dessutom att, eller för övrigt, förutom det så tycker jag att när du spelar, det var kul att du faktiskt tog till gitarren idag, att man fick se att du kunde spela. Skitball med ett instrument, jag gillar det. Jag säger precis som Laila, jag saknar mer rörelse fram och tillbaka. Det är svårt när man har ett instrument, men det var bra. Tack. Ja, jag hoppas att alla dina fans har krut kvar i kontantkorten, för jag tror att de kommer behöva ikväll. Ja, det är svårt. Jag hoppas att alla dina fans har krut kvar i kontantkortet, för jag tror du kommer behöva det ikväll. Det här var inte din bästa kväll. Varsågod. Tack. Ja, Anders har fått tinnitus igen. Ja, hur summerar du kvällen, Johan? Hur kändes kvällen? Det känns bra tycker jag. Det var skitkul ikväll tycker jag. Det verkar de också tycka där borta. Johan Palm! Johan Palm inledde våran gospelafton. Vem vill börja, Juryn? Laila? Ja, Johan. Det är svårt egentligen att ge någon form av kritik eller plus eller minus. För du är den du är. Du har en egen nisch, du har en egen stil. Det vi ser, det är Johan Palm. Och då antingen tycker man om det eller inte. Om jag ska ge någon kritik för det här så tycker jag, det som jag tycker är tråkigt är att du fuskar med tonerna i verserna. Du slätar över dem så man inte liksom definierar varje ton. Det tycker jag är tråkigt. Men annars så tycker jag det är bra energi. Du kommer inte göra någon kometkarriär i Mjölbys lokala kyrka, men jag tycker du gjorde bra ifrån dig. Jag tror att det här kan visst gå hem i kyrkan faktiskt. Och sen tycker jag att du tog jättebra ögonkontakt med kamerorna.
jobbade, kunde ha jobbat lite mer med stativet tycker jag. Liksom, dra ut svängarna där. Det känns skönt när du går fram till publiken och hänger vid monitorn. Tycker jag, det känns jättebra. Lycka till, Johan. Tack. Ja, att se dig framför en gospelkör är som att se mig bakom grytorna på en fransk stjärnkrog. Katastrofalt. Men jag vet, det här är inte din grej, men jag tycker du gjorde bra ändå. Tack så mycket. Johan Palm har ibland förmågan att se ut som en liten blöt katt när man tittar på honom så här. Vad tyckte du om juryns feedback? Få höra. Jag är jättenöjd med den. Det är bättre att förvänta mig då. Mm. Vem tror du är bäst? Du framför en gospelkör eller Andreas bakom grytorna i en fransk restaurang? Jag vet inte. Vi får se någon gång. Du får laga lite mat någon gång. Okay. Just det. Andreas lagar mat åt Johan Palm. Johan Palm, free falling, Tom Petty, juryn. Ja, du faller fritt i kvällens gospeltema tycker jag. Det här är inte din grej. Men vad som är din grej är att du är en riktig rockstjärna och det såg jag precis. Så, då är det min tur. Är det bara på med de här. Det var mycket mer trovärdigt nu, det här numret. Och så fort du känns trovärdig, då blir du rocken Johan Palm. Och... ja, då, den killen älskar jag. Så det var skitbra nu. Kanon, det gör inte att vara superstart, men bra. Tack så mycket. Ja, Johan. Den här låten gjorde du mycket bättre. Verserna var lite tråkiga, men när refrängen kom så satte du den som en smäck. Och jag har inte sett sån där hysteri sen Beatles-hysterin, tror jag. Ja, det var... det var, det här var på riktigt, verkligen. Både ifrån dig och ifrån publiken här nu. Hon har fortfarande svårt att samla sig här. Och så blir det när någonting känns här på äkta, på riktigt. Och jag tycker du sjöng verserna riktigt, riktigt bra. Jättebra jobbat med kameran också, Johan. Du är riktigt bra. Den här, man ser att du diggar den här låten. Tack. Mina damer och herrar, Johan Palm, Sandklipp, om du backar lite, får jag lov. Kom här. Nej, ursäkta mig, vad heter du? Anna-Lisa. Vad tycker du om Johan? Ja, mina damer och herrar, Johan Palm.